Han lever lyxliv i Beverly Hills tillsammans med sin fru Helena Seger och deras två söner. Nyligen gav han ut ännu en biografi. Han har en rekordhög mångmiljonlön och gör succé som fotbollsspelare i klubben LA Galaxy. Men med flera av hans investeringar har det gått sämre. Satsningen på klädmärket A-Z skrotades tidigare i år. Bolaget drogs med förluster i 100 miljoners klassen per år. Expressen kan nu avslöja att bolaget bakom kläderna dessutom har dragits med både skatteskulder och andra betalningsförelägganden hos kronofogden. Men andra investeringar håller Zlatan hårt i. I slutet av mars presenterades att Zlatan investerat i det Malta-baserade spelbolaget Bethard. Han fick 10% av ägarbolaget Game Day Group mot att han blir bolagets ansikte utåt. Liknande upplägg har använts vid investeringarna i Vitamin Well, ATZ och dataspelsbolaget Isbit Games. I augusti i år köpte han och vissa ägare, bland annat vd Erik Skarp, ännu fler aktier i Bethard för 1 krona per styck. En månad senare fick nya ägare betala 15 gånger så mycket. Nu ser Zlatans bolag Unknown AB, som även förvaltar investeringen i Paddle Center, ut att gå mot en rekordvinst för 2018.